Ja, där är du. Det är nog bäst jag byter dem till mördarbyxorna. Ja, vad fan är det? Vad är det där jävla... Var är nyckeln? Jag har den! Jag har nyckeln. Nu är min familj inte i fara längre. Vakna din sjusovare! Nej, jag har nyckeln! Ja, jag vet. Hur vet du det? Nej förresten, det var inget. Nej men bra, kom, vi går. Vi måste leta till huset vart nyckeln går. Självklart. Kan vi inte ta bilen då, Kasper? Nej men alltså det går bara att åka på den. En på den, jag vill inte sitta på ratten igen. Jag får skavsår i rumpan. Vad är det där? Vadå? Titta! Vad är det där? Nu vet jag vart nyckeln går till. Men du, är inte Gullgatan ditåt då? Jo fan! Kolla! En padda! Gullgatan! Nej, det uttalas faktiskt Gullgatan. Okej, det här, jag vet allt fast det ser ut som en bäver. Vi behöver nog nyckeln. Nej, det var du som är klen. Två. 7. 8. Men Jesper, vad är 3,5 då? Det var ju den vi skulle leta efter. Jesper? Jesper! Jesper! Hör ut mamma! Nu kommer jag! Jesper! Känner du inte igen mig? Jo, du är min kompis Jesper. Men, det är inte möjligt. Jag trodde du var död. Nej. Nu ska du få.